Att räkna addition och subtraktion med bråk är egentligen inte så svårt, bara man har lite koll på vad man gör. Och då om vi ska ta 2/4 plus 1/4, då är det viktigt att tänka på så här, vad är 2/4 och vad är 1/4? Och då kan det vara bra att kanske tänka sig det, vad det egentligen ser ut, hur det ser ut. 2/4 skulle ju kunna se ut så här. Och 2/4 plus 1/4, då lägger vi alltså till 1/4. Vi har 2/4 från början och så lägger jag till 1/4. Vad har jag då? Jo, då har jag ju 3 stycken 1/4. Så här va. 3 1/4. Och det vi ser då är ju att det är bara täljarna man lägger ihop, det som står ovanför bråkstrecket. Nämnarna lägger vi inte ihop. Så det kan inte plötsligt bli 1/8 här. Det är fortfarande samma sorts delar. För det är ett vanligt misstag annars att man lägger ihop både täljarna och nämnarna så man skulle få 3 1/8. Men det ser vi jättetydligt här att det är fortfarande 1/4 det handlar om. På samma sätt blir det om man räknar subtraktion, alltså minus. Om vi har 4 1/6 minus 1 1/6, så är det så att det kommer ju inte plötsligt bli några andra delar, utan det kommer fortfarande vara 1/6 som vi har att göra med. Vi kan titta på den här. Om vi tänker att vi har 4 1/6 här. Varje sån här är alltså 1 1/6 och vi har 4 stycken. 4 1/6 minus 1 1/6, vi ska sätta bort 1 1/6. Ta bort den där. Vad har vi kvar då? Jo, då har vi ju 3 1/6 kvar. Så det blir ganska tydligt när man ser det så här. Men, och då blir det också självklart att det här kan ju inte bli 0 till exempel. Att man kan inte räkna 6 minus 6. Det hade blivit jättekonstigt. Utan det är ju fortfarande 1/6. Så det är egentligen det att komma ihåg. Och glömmer man bort sig så kan det vara bra att rita upp eller tänka hur 1/6 till exempel ser ut. För då brukar det bli lättare att lösa de här.